Laser. Hei. Ja, du er efter det, ja. Da, vet du. Den der var ekte livet. Du spiller da? Nu? Nei, nu spiller jeg jo andre spill. Nei, det gjør du ikke alt. Ja, jo. Så, ongående rush the game. Altså, din jævla lodis. Slå om det der, ongående. Vadå, du gick ju iväg och var bög alltså, så vi förlorade. Jag väntar på svar från dig. Ja? Jag kan titta när du spelar, står det. Jag skickar sådär, vänta på svar från dig, står det. Mm, så. Nu har jag godkänt. Ja. Vänta på att Blazers sändning ska börja. Nu ska vi se om det här är något bra. Vad jävla ringande hos dig, eller? Ja.
dig så här. Jag kan inte se när du spelar. Varför inte? Det står och bara laddar hela tiden. De kanske inte har nya färdigt den där funktionen. Ja, men det ska ju vara Steams funktion. Jag kan prova igen. Jag kryssar den också och skickar igen. Gör det. Ska vi spela CS sen då? Ja, om du inte är AFK. Nej, jag ska inte vara med AFK. Det var bara Linn som längre större lite. Hon jag köpte Audi A4. Fan vad det är skönt att köra turbo i så. Man går billigt, man jävuls. Vad gillar du framrutan i den då? Framrutan? Den är smälld. Jag har inte sett. Huvudet har blåst upp så här, kraschar där i. Nej, jag gav 1500 för bil. Den är ju värd säkert mer än så. Ja. Acceptera min inbjudan då. Det kan se. Du har inte skickat den. Ja. Nej. Kom ni fram då? Live 0 personer står det. Jag provar en då. Nu klickar jag på titta på spel. Vänta på att Blazes sändning ska börja stå. Ansluter till Steam. Återansluter till Steam spel. Ja. Det är för att jag har ju redan accepterat dig så du kan komma in när du vill. Jag försöker komma in. Jag måste pissa faktiskt. Låt mig ta dig härifrån, långt härifrån. Och alltså det går faktiskt. Nej, så är det ibland. Det kräver ju rätt mycket från din processorkraft om man säger. Jag går in i CS istället här. Hur länge till du bannar på slutet? En. Lägg på mig om vi ska spela in på min kuken får inte knulla. Vad står det? Med pay. En ändå hon. Va? Ändå hon skulle det stå. Bajspack. Det är ju har du ajsint? Bajspackar. Var du klar snart så vi kan spela då? Jag. Jag ska ta något mer AFK. Jo. Nu ska vi vinna. Undrar hur länge till du bannar på den andra? Du vill banna den till Matilda eller? Typ. Ja, fan vad surt. Jag vill, alltså, vi måste ju gå till rank på smitt. Vi ska inte hålla på oss att vi blir ranka. Men jag fattar inte hur jag kunde bli bannad. Jag sköt en person liksom. Ja, men det var för att du snurrade decoylen före. Ja, men hur kan han dö för en decoy? Ja. Du är lite galen i själv. Ja, men det måste vara världens bästa decoy typ döden ja, den, liksom. Den small ju under fötterna på honom. Ja, men den gör ett i skada. Ja. Man kanske bara vet om det. Ja, det måste han ju ha haft alltså. Det bästa hade varit om man dödade en fiende med en decoy. Fan vad grymt. Jag sitter här inne i lobbyn och väntar på dig. Ja, jag kommer strax. Jag ska bara fylla den sista lådan här. Den är på 11% nu. Ja, då är jag och pissa. Ja. 13, 14.
Jag är tillbaka. Det står att du är åskådare nu. Va? Det står att du kollar på min sändning nu. Nej. Jo, om du startar nu så funkar det nog. Nej, det står bara laddar, står det. Alltså, det står att du är online och kollar nu för mig. En tittar, står det, att det står att laddar, men jag får inte fram bilden. Jag ska köpa det där spelet, Goldwurst igen sen. Ja, de ska ju släppa multiplayer, de måste släppa multiplayer. Alltså, alla ber om multiplayer. Då kör du och jag Goldwurst igen sen. Helt klart. Fan vad grym. Då ska lappen visa man gräver guld. Gör det. Du får köpa en joystick också. Jaha, joystick hemma. Ja, då så. Mm. Det går nämligen inte spela utan joystick. Alltså grävmaskinen. Grävmaskinen. Jag kör ju med joystick nu. Jaha, joystick hemma. Ja, en fet joystick. Det är anpassat för Xbox-kontroller och sånt, om man vill spela med det. Skönt. Så jag gillar det inte, jag har ju en Xbox One-kontroll också. Men nej, jag gillade inte hur det var upplagt på kontrollerna. Så jag konfigurerade min egna joysticken istället. Ja, jag har ju, vad heter det, jag har ju joysticken. Ja? Jag har ju joysticken, datorn. Jag funderar på att köpa en till. Har dubbla joystickar. Okay. 95%, 96. Så. Stäng av. 100%. Ah, jag sitter fast i något som inte finns. Så. Och så tar vi den sista. Och sen. Jag ska bara hälla i alla här. I min gold washing sak. Så, en. Två. Hittade 20 os. 31. 34. Fyrtiofem. 45. Ska jag berätta vad den här blev nu, totala, när jag har... Alltså, de här spelkorten, vad fan är det för någonting? Nej, det är saker man kan sälja typ och sånt här ju. Du har 113 stycken. Ja. Nu ska vi se. En 12, en 16, en 17, en 19, en 21. Det räknar uppåt. 1,34. 1,41. Jag ställer ner joysticken här nu. ,66. Ta tid för det här guldtyblet att vaska fram guld. Två os. Fan, jag dödade 98 personer med knivar. Gud. Fan, jag kan inte vänta. Save game. Tryck så. Main menu.